Jo, men det känns bra. Förvånansvärt bra ska jag säga. Så det är ett gott tecken. Så här har varit en lite kämpig jul här, men det är väldigt skönt att få benen tillbaka lagen. Nej, men det är perfekt. Det känns bra att komma in och att det är mycket matcher här, så det är inte så mycket att fundera på. Flytta ut mitt spel, vara lite aggressivare och så ut och stoppa puckar bara. Ja, det är som sagt, jag har haft någon sån här säsong förut och inte varit liksom jämn. Det är väl det. Jag har ju varit toppar och dalar liksom, och det har varit alldeles för mycket dalar i fel. Men det är väl lite, jag tycker det är väl lite vi som lag också, det är inte bara jag. Men självklart har jag varit kritiskt och letat. Men den här lilla pausen som har blivit har väl varit, tycker jag, varit bra. Som sagt, ändra några saker i mitt spel, bli lite mer aggressiva ut och försöka stoppa första puckarna i första läget, och så tar vi det därifrån. Men jag vet ju vad jag kan, och självförtroendet hänger fel på, så det är bara ut och köra. Jo, men det är väl dagligen liksom vissa saker som vi hela tiden jobbar på, och sen så är det ju när det händer saker och kommer in saker, för det är ju... Målspelet är ju, alla kan ju göra rörelserna och göra dem, men det handlar ju om att vara konsekvent och i alla lägen. Och det är mycket mentalt, men det är också mycket att göra jobbet innan matcherna, som man har liksom det här i huvudet, att man har gjort jobbet, att man känner att man kan göra alla rörelser och sen så framförallt inte fundera så mycket, utan bara spela. Men det är en konst. Men som sagt, jag har ju varit med och spelat många säsonger och haft lite såna här upp och ner. Och jag vet att det är liksom, man kommer ur det, och när man kommer ur det så kommer man starkare. Så jag ser fram emot våren här och 2023. Det kommer bli kul. Du brukar säga att du är bäst efter jul. Är det någonting som stämmer? Ja, det är så. Det stämmer. Så har det alltid varit. Jag vet inte varför. Nu har det varit en ny liga också. Lite annorlunda spel och ett nytt lag. Som jag inte liksom, det är små grejer, men det är klart att jag har tagit lite längre tid än vad jag trodde och komma dit jag vill. Så nu är, som sagt, jag och Honken och alla här runt omkring, jag får väldigt mycket stöd ifrån alla som kan tänka stödja mig. Så det är bara, som sagt, det är bara att köra.